Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. I den här videon så tänkte jag visa hur jag gör mina gelénaglar med ett fransk manikyr. Och det första jag kommer göra är att ta fram några genomskinliga tippar och välja och mäta ut så att de passar mina egna naglar. Nu så ska vi alltså limma på den här lilla tippen och sedan fäster jag den mot nageln och håller i cirka 30 sekunder. Eller ja, tills den fastnar typ. Och innan jag började filma så rengjorde jag naglarna väldigt noga och filade lite extra och sådär för att man ska få en yta så att det fäster ordentligt. Om man är noggrann och så kommer det hålla väldigt mycket längre. Det jag kommer göra nu är att fila bort kanten mellan tippen och min egen nagel. Så att det liksom, ja, så att de går ihop. Sedan tar jag även en buff och gör samma sak på naglarna och tipparna. Sen är det dags att välja längd och jag tog dem ja, ganska långa, inte för korta. Ja, men precis som jag själv ville ha dem. Och nu är det dags att klibba lite med gelén. Jag kommer börja att lägga på en lite rosa, pastellrosa gelé över hela nageln. Och sen var gelén på alla naglar, då kör jag in dem i min UV-lampa och väntar i 2 minuter. Och sen för att få bort den resterande gelén så tar jag lite nail cleaner på en liten pad och bara, ja, tar bort. Gelén brukar inte bli perfekt direkt efter man har haft den i lampan utan man brukar ofta få fila till dem lite grann i formen man vill ha dem. Och sedan tar vi buffen igen och filar lite uppe på naglarna för att få dem jämna och fina. Nu eftersom att jag tänkte göra fransk manikyr så gör jag det lite enkelt för mig att ha sådana här klisterlappar, mall, grejs. Och sätter då därifrån jag vill ha mina vita tippar.
Nu tar jag ett vitt nagellack från OPI. Och det kommer jag då måla från den här lilla mallen ut på tipparna. Och efter att vi har målat alla naglar, eller jag har målat alla naglar, så kör jag in dem i UV-lampan ett tag igen. Det jag kommer göra nu är att lägga på den sista gelén, och det är en klar genomskinlig gelé som jag bara kommer bygga på nageln med lite grann så att de blir lite tjockare och så att de blir fina. Och jag tror ni har listat ut vart de ska nu, in i UV-lampan igen. Och så där, det var allt för den här videon, och så här ungefär gör jag mina gelénaglar typ. Ja. Jag hoppas att ni tyckte om videon. I så fall kan ni lägga en tumme upp eller en sub. Så hörs vi och ses i nästa video. Puss och kram. Bye-bye.